America. It's time to go to America. Välkomna tillbaka till tredje avsnittet. Till vänster här så ser vi West Palm Beach. Och rakt framför oss lite till vänster Mar-a-Lago. Eller ska vi kanske kalla det för Manchuria, för att Donald Trump, han verkar onekligen vara en manchurisk kandidat. Alltså en kandidat som har förberetts och installerats av fienden för att förstöra landet. För när jag nu gör den här videon så har vi sett att Trump implementerar politik som kommer att totalt sabotera inte bara USAs ekonomi utan hela världsekonomin. Det du ser här det är att baksidan av Mar-a-Lago är avstängt av säkerhetsskäl. Men nu fortsätter vi söderut i South Palm Beach. Och här hittar vi en massa, ska vi kalla dem för oligarker. Rika amerikaner som har råd med villorna här. Men för att återgå till ämnet. Hur är det möjligt att någon kan ta makten i ett land för att förstöra den? Är detta något unikt? Och då är svaret nej, det är inte unikt, för att Hugo Chávez, han gjorde samma sak i Venezuela. Först gjorde han ett försök till militärkupp 1992. Inte bara ett förresten, utan 2 försök. Hjälpt av Fidel Castro på Kuba. Och sen när han hade suttit i fängelse och blivit benådad så ställde han upp till valet till president. Och vann valet. Ni ser vi kör söderut här längs kusten på Barrier Island nu. Där de här lyxvillorna ligger. Så Chávez vann och blev installerad som president 1999. Och började med att ändra grundlagen. Och förresten, kommer ni ihåg vad Trump och hans anhang försökte göra redan från första början här om veckan? Jo, ändra grundlagen så att Trump skulle kunna bli omvald en 3:e period. För det är metodiken i de här som förstör demokratierna för att installera en persondiktatur. Och detta har ju inte bara hänt i Latinamerika tidigare utan också i Europa på 1930-talet. Detta med skendiktaturer var ju något vanligt i Europa före andra världskriget. Vilket kanske kan få en och annan att tänka efter att vi i världen står inför mycket farliga tider. Och Donald Trump, han har ju hjälpts av Vladimir Putin. Därom råder inget tvivel, det har bevisats. Det finns de som säger nej, det har inte konspirerats. Men det är Trumps egen propaganda, eller Rysslands, för att kalla det med sitt rätta namn. Det är Rysslands egen propaganda som säger att de inte har samarbetat. Det har de visst det. Ja, här kommer vi till en väldigt vacker strand på vägen söderut i Florida. Men det är ett faktum att Ryssland hjälpte Trump att bli vald den första gången. Och säkert också denna gången också. Och det är också ett faktum att Trump bad om hjälp. Han var inte långt härifrån där vi filmade detta och sa: Russia, if you're listening, Hillary Clintons e-mail. Om ni har dem så släpp ut dem. Och Ryssland släppte ut dem 1 eller 2 dagar senare. Så att Trump har bett om hjälp och Trump har fått hjälp. Och efter att han blev vald förra gången så firade de i Kreml. Och det finns bevis för det, bildbevis för det. Så det råder ingen tvekan om att Donald Trump är Putins kandidat. Och den enda som han inte kritiserade är Putin. Allt han gör hjälper Ryssland. Så nu ser vi alltså ett USA som har sagt in som president en manchurisk kandidat.
Och frågan är varför låter de detta hända? Det finns kanske 1000 personer som har någon reell makt i USA. Och mer än hälften av dem är då kongressledamöter. Och så finns det ju högsta domare och ledare för ämbetsmän och ledare för militären och så vidare. Och de här, då frågar man sig varför gör de ingenting för att stoppa detta? Och det är en bra fråga. Det är varför gör oligarkerna ingenting åt det? Många av dem, nästan alla, är säkert medvetna om faran och medvetna om risken. Men de känner sig nog oförmögna att göra någonting därför att de följer rutiner och traditioner. Men jag tycker man bör fråga sig, hur mycket måste det blåsa innan kaptenen på fartyget säger att nu är det faktiskt storm. Nu kan vi inte fortsätta med de vanliga sysslorna på fartyget, utan nu är det alle man på däck. Bemanna pumparna, ta ner seglen, nu är det kris. Och jag tror att USA befinner sig i den situationen. Donald Trump, han agerar nu så fort han någonsin kan, för han vet att tiden är mot honom. Och det var samma som Hugo Chávez gjorde i Venezuela 1999. Han agerade så fort han någonsin kunde för att konsolidera makten och förhindra att han skulle förlora presidentämbetet igen i demokratiska val. Sedan år 2004 så vet vi att oppositionen i Venezuela har varit i majoritet. Och det är alltså bara 5 år efter att Hugo Chávez blev vald. Sen dess har det varit en diktatur. Och förmodligen tidigare också. Så det här är ingenting att leka med. När man släpper den exekutiva makten till en manchurisk kandidat som jobbar för landets fiende. I det här fallet Donald Trump som arbetar för Ryssland. I Venezuelas fall var det Hugo Chávez som arbetade för Fidel Castro. Vilken i sin tur naturligtvis arbetade för Vladimir Putin han också. Ja, det här är en mycket allvarlig situation och vi i Sverige, vi måste tänka efter hur fungerar vår demokrati egentligen? Är det en demokrati förresten? Där finns en viktig sak som jag vill påpeka. Även om amerikanare i gemen är väldigt lika svenskar. Vi är väldigt lika i vårt sätt att vara för fred och demokratiska processer. Men grundlagen i Sverige och USA är väldigt olika. Sättet som länderna administreras på är väldigt olika. Och Sverige, vi har inte maktfördelning som i USA. Vad vi har är egentligen en byråkrati. I Sverige är det byråkraterna, det är de statsanställda, det är statstjänstemännen som har den verkliga makten i Sverige. Inte politikerna. Högsta domstolen i Sverige är ju statsanställda. Vi har ju inte ministerstyre i Sverige heter det, men det betyder ju att politikerna faktiskt inte har den yttersta makten, utan det har de statsanställda. Och det gör att den som vill ta makten i Sverige, som jag har analyserat läget, han är inte så betjänt av att gå den politiska vägen, utan han är betjänt av att sätta in sina agenter som statsanställda. Framförallt är de viktigaste departementen, till exempel de som migration, de som utdelar medborgarskap. Det är mycket viktigt för att få in fler agenter på det viset. Och annars så gäller ju utrikesdepartementet som synnerligen viktigt. Och där vill jag påminna om Bo Teutenbergs bok om Olof Palme omvärderad som kom ut 2023. Där han nämner att Pierre Schori misstänks ha varit en KGB-agent i hela sin karriär. Och att han i sin tur har följts efter av Margot Wallström och Annika Söder. Men förutom utrikesdepartementet, som ju är helt klart det viktigaste departementet för att kontrollera landet, så har vi ju också polis, rättsväsende och i viss mån militären. Men militären är inte så viktig när det gäller att ta över landet inifrån.
utan det är utrikesdepartementet och rättssystemet som är de viktigaste. Ja, nu ska jag avsluta det här så får vi titta lite mer på Miami och hur det ser ut där. Miami Beach, där vi är, där bodde jag innan jag flyttade till Sverige. Så det här är mina gamla hemtrakter. Så nu kör vi vidare och tittar på det turistiska. Som ni ser så har vi kameran tillbaka. Vad som hände var att vi glömde den i en Uber. Och vi upptäckte det omedelbart. Och så försökte vi att kontakta. Men det tog oss 20 minuter att räkna ut hur man ska göra det på Uber. Och sen visade det sig att han tog inte emot alla meddelanden. De som vi skickade med voicemail på spanska tog han inte emot. Och meddelandet som Uber skickade på engelska förstod han inte, för han pratade inte engelska. Så det gick 24 timmar innan vi fick kontakta det igen och någon äntligen ringde upp honom från Uber och skaffade en tolk. Och då sa han att han hade haft den och varit så olycklig för att han inte kunnat lämna tillbaka kameran. Och så körde han ner till Miami, en halvtimmes väg härifrån, och lämnade tillbaka. Så slutet gott, allting gott. Nu kan vi ta de korten vi ville här på stranden. Let's try this. Vamos a probar esto. Hello. Yeah. You guys want to stay inside or outside? Inside, ¿verdad? Adentro. Sí, ¿Y el baño dónde está? Allá adentro. Ok, gracias. Ajá. está bueno para sacar fotos. Sí, det här är 50-talsstil. Lite annorlunda. Diner. Demasiado grande. Sí. Y por Quiero ver cómo vas a comer eso. así. Nu ska vi se om det går att äta. Det var suveränt gott här, men lite dyrt, fast det får man ju räkna med när man är nästan precis vid Ocean Drive. Och där utanför står det en polisbil, hybrid polisbil från Miami Beach. Där borta. Jag kan berätta att när jag bodde här i Miami för många år sedan så hade jag en student på universitetet på vuxenutbildning, kvällskurs, som var den som köpte in, administratören som köpte in de här polisbilarna till Miami Beach. Och han körde själv en hybridbil och han berättade för oss då att det här med hybridbil till polispatruller sparar inte
bensin. Men däremot för honom som administratör, för honom sparade, för han kunde liksom planera sin förbrukning av bensin och hans körande. Men på det sätt som de använder bilarna, polispatrullerna, så då har de inte möjlighet att planera. Och då blir förbrukningen inte lägre. Det lilla de sparar de ju när de bromsar in och sådär, men det är inte tillräckligt för att ge någon verklig effekt och motivera den extra vikten de släpar runt. Ungefär så berättar han för oss. Det här var väl det var nästan 20 år sedan, mellan 15 och 20 år sedan. Och jag tror inte det blir något annat nu, därför att det är ju samma teknologi, samma princip. För den som vet hur man använder en hybridbil och förstår sig på och drar fördel av det, så sparar det definitivt energi. Men alla de som bara använder dem som ett sätt att spara skattepengar, för dem blir det ingen förbättring. Så det finns logik i att de ändrar klassificeringen i EU. Borde kanske beskatta bensinen istället. Här har vi en Tesla med 2 motorer. Nej, nu återgår vi till turistandet här. Hello! I'm out touristing and I've been walking by here and I wonder how much it costs to rent. Yeah, sure. So the price of the boat is per hour. So for example, if you do 1 hour, it will be 250, 2 hours 450, 3 hours 650, etc. And it's all the same for all the boats? Yes, we have 4 boats like this, 27-footer. Identical? Yes, Okay. almost identical, you can see. Maximum capacity 8 people. The price is the same if you are 2 or 8 people. You can do 1 hour, 2 hours, 1 hour and a half, whatever you want. So 2 hours is the nice things because you have time to see all the beautiful island, Axton Island, Palm Island. You see beautiful houses. You see all downtown Miami, the skyline from the water is beautiful. You can jump in the water if you want. We provide also ice and water. You can bring beer, wine, food, anything you want. And the license captain is included? Yes, you have everything included on price. You just need to relax and chill and enjoy the scenery. What hours during the day do you provide this? We are open all day. Do you want to know sunrise? We do. You want 11 p.m. tonight? We do. So every time. You can just take my phone number. This is the QR code. You have my WhatsApp. You send me a message. You're ready to book. You send us deposit. We're ready for you anytime. Perfect. Can I go and film the boat to show Yes, my of course. YouTube people? Så här har vi båten, $250 per timme inklusive kapten tar de. Som minimum 1 timme då. De har 4 båtar. Max 8 personer. Det låter väl trevligt. Åka runt, soluppgång, solnedgång, åka runt och se på Star Island. Alltså för 2 timmar hinner man åka till Star Island och se lite mer. 1 timme lite kort. All right, thank you so much. My pleasure, sir. Så, det är bara att scanna. En annan kubansk restaurang. Ta lite kaffe här. Gilla. Viva Cuba Libre. Där uppe står det. Patria y vida. Viva Cuba Libre. Escuché lo que dice acá. Det finns många sådana här kubanska restauranger och det är alltid lite melankoliskt för de längtar ju tillbaka till sitt hemland, ett fritt Kuba. Och nu har Kuba också ockuperat Venezuela. Det här slogan som de har där på Kuba, Patria o muerte, fäderneland eller döden. Det har de också anammat, eller försökt att anamma i Venezuela. Fast det blev protester från militären. Och det som står här uppe det är fäderneland och liv. Lever fria Kuba.
Nu ska vi snart till flygplatsen, men först så måste vi ha någonting att äta innan vi går på flyget. Så här i Doral, vid 36 gatan Doral Boulevard, hittar vi den här sportsbar, fotbollsbar. Nu är det ju inte fotboll, amerikansk fotboll alltså, idag, men ni kan ju se. Här har de speciell match varje gång det spelas amerikansk fotboll. Så vi tar och äter lite taco här innan vi fortsätter. Så vi är tillbaka på biluthyrningscentret. Och härifrån är lite tåg till flygplatsen och sen ett litet flyg hem till Köpenhamn. Och ett litet tåg och en liten taxi och sen är vi hemma. Inte mer med det. Sign off. Trodde jag. Det här är Car Rental Center i Miami. Man tar ett litet kort tåg ut hit och sen hittar man alla hyrbilsföretagen här. Utom några mindre som man får åka en liten shuttlebuss till. Ganska bekvämt jämfört med hur det var innan. Och så är det bra att köpa ett förbetalt simkort här till mobilen när man kommer. För det är ganska dyrt att använda det svenska, i alla fall mitt svenska mobilkort här var väldigt dyrt. Por favor, se acercan los pasamanos y los carritos de equipaje. Next stop is the airport station. La siguiente parada es el aeropuerto. Nu lämnar vi Miami för den här gången. Frihetens hemort i USA. För hit har det kommit fler latinamerikanska flyktingar från diktaturen än till förmodligen någon annan stad. Många av dem som är här är venezolaner. Och den stora majoriteten av dem har stött Donald Trumps valkampanj. Och de tror att när Donald Trump installeras som president, då kommer han att ta till krafttag och kasta ut Maduro och Cabello som diktatorer i Venezuela. Ja, det är vad de tror. Och de är kritiska majoriteten till Joe Biden som de tycker inte har gjort någonting för att hjälpa dem. Men nu när jag spelar in det här så har alltså Trump redan surits in som president och han har varit president i ett par veckor snart. Och vad har han gjort? Jo, han har upphävt TPS, Temporary Protected Status, som Biden förlängde sista veckan när han satt som president. Och han har börjat att förhandla med Maduro om att kasta ut venezolaner som är i USA och söker skydd. Så det har inte riktigt gått så som de trodde. Samtidigt så ser vi att venezolanerna har försökt med icke-våldskamp och de har satt många liv till i kampen att störta den diktatur som kom in genom att folket röstade på Hugo Chávez 1998. En dömd militärkuppmakare. Så kan det gå när man är oförsiktig med demokratin och röstar på en person som är känd som en auktoritär antidemokratisk person. Ja, då får man stå sitt kast. Och venezolanerna har inte lyckats och kommer inte att lyckas kasta ut den diktaturen. Därför att Maduro visade sig vara beredd att hellre låta folket svälta ihjäl i en holodomor. Och detta har jag talat om redan för 10 år sedan. Och ändå hjälper inte omvärlden till. För att de ska lyckas måste de ha vapen och träning. Och det finns inget land som är granne med Venezuela som kommer att hjälpa dem med det. Och som vi ser nu, USA kommer inte att hjälpa dem. Och chansen att något europeiskt land skulle hjälpa dem med det efter Monroe-doktrinens införande för över 100 år sedan, den är ju så gott som noll. Så den som har demokrati måste försvara den. Ja, nu kommer vi till flygplatsen. This is the airport station. Please have all your belongings and watch your step as you exit. Esta es la estación del aeropuerto. Por favor, tome todas sus pertenencias y tenga cuidado al salir. This is the airport station.
Please have all your belongings and watch your step as you exit. Esta es la estación del aeropuerto. Por favor, tome todas sus pertenencias y tenga cuidado al salir. Ja, här kan vi se vilken gate, vilken gång vi ska till. Copenhagen 7:35 SAS, flight 954, det är vår. Cancelled. På hela, det finns en till där som är cancelled. Vi får se vad som har hänt. Counter 401. Vi går och letar efter Counter 401. Så vi ska. Då är frågan vad som händer då om flyget är inställt. I och för sig har ingen brådska hem. Om de betalar några dagars extra semester här så är det inte helt fel. Men man undrar ju varför. Köpte ju det här flyget just för att vara direkt. Så de hade alltså cancellerat flyget, inställt, och så hade de bokat om oss på ett flyg som går över England. Och det fungerar ju inte därför att England är inte med i Schengen. Och som venezuelan så måste hon ha visum. Och dessutom så kommer vi för sent hit för att kunna hinna med det planet. Så nu måste vi boka om det igen, och den här gången försöker vi åka över Paris. Så nu är vi ombokade på Air France. Ja, nu har vi kommit till Paris. I kommande video kommer jag att prata om demokrati, organiserad brottslighet och Sveriges säkerhet. Så subscribe!